Hej! Jag lovade ju att vi skulle skapa lite animationer i vårt spel. Och det vi ska animera är ju de här mynten som vi ska plocka upp genom vår väg genom spelet. Så vi ska börja med att jag noterade här att vår skybox tar vi och ändrar lite grann. Så under main camera och inspektorn så sätter vi skyboxfärgen till svart av den anledningen att längst upp i våran bild här så är det ju svart. Nu kommer man troligen inte att behöva hoppa så högt, men så att vi ser att det klippet är svart i alla fall. Nu ska vi animera och vi behöver göra en frame by frame animation av våra mynt. Det där låter jätteinvecklat, det låter som någonting som tar görlång tid, men det gör det faktiskt inte. Så jag tänkte vi ska ta och titta på hur vi gör för att frame by frame animera i Unity när vi har färdiga bilder i vårt sprite sheet att utgå ifrån. I Unity så har vi vårt sprite sheet. Vi kan väl zooma in lite grann så vi ser kameran är ungefär där vår spelscen är. Vi hade ju vårt sprite sheet som innehåller massvis med saker. Vi plussar ut det där och ser vilka saker som ingår. Här har vi ju alla våra coin-animeringar. Det vi gör är helt enkelt att vi tar och markerar alla våra coin som vi har. Då ser vi här, vi har coin 0, 1, 2, 3 och så vidare. Vi markerar alla dessa coin, drar och släpper dem i scenen. Och nu ska vi se vad som händer. Gadunk! New animation vill den skapa. Jajamensan. Ta väl då och skapar oss den animationen i animationskatalogen. Coin animation exempelvis kan vi kalla den där. Och om vi nu undrar vad vi har fått så tar vi väl och kika på det där. Vi slår på animator-fönstret och ser att vi har en animation som när den börjar går den till en coin animation. Och coin animation, den kan vi då titta på genom att slå på animation-rutan. Så där ser vår animation ut. Jag tar och dockar in animationen här av gammal vana. Vi tittar på scenfönstret. Vi kan zooma in lite grann på vårt mynt också. Om vi nu trycker på play på den här. Sprite coin 0. Var är min animation? Här har vi animationen. Här har vi coin 0, 1, 2, 3, 4 och så vidare. Om vi tittar på den här animationen så ser vi att vårt objekt som vi skapade i Blender fungerar alldeles strålande. Och animationen spelar upp de olika coins som vi har här. Om vi stoppar den här animationen och ändrar hastigheten på det, vi drar ner till, säg, 5. Ser vi att vi fick längre avstånd emellan varje animation här och animationen tar längre tid. Kolla hur det där ser ut. Det är lite knepigt ut tycker jag. Vi drar upp till 25. Trycker på play. Och myntet snurrar i mitt tycke lite fort. 15 kanske. Ja, lite fort än nu. 13 då. 13 och tab. När jag trycker tab, då ändrar jag till de här. Ja, men det där tycker jag verkar stämma. Att göra en frame by frame animation i Unity är jätteenkelt. Om vi bara har våra coins så kan vi helt enkelt animera det här. Och det är jätteenkelt att animera saker och ting. Nu har vi vårt coin, så den där vill jag ha. Och den vill jag ha som en prefab. Jag markerar mitt coin och skulle kunna ta och döpa om den. Jag döper om den till pickup. Så har vi den där än så länge. Om vi tittar här i, om vi tar spelfönstret igen och tar bort Maximize on Play. Och kör spelet. Då kan jag här borta i
inspektorn se vilken bild som för tillfället används, och tillsammans så skapar de här bilderna en animation helt enkelt. Jag byter mellan spriten 0, 1, 2, 3 och så vidare upp till 9. Så det är tämligen smidigt faktiskt att använda den här inbyggda sprite-editorn och sprite-sheets för att skapa såna här animationer. Så på det sättet så kan vi väldigt, väldigt enkelt och smidigt göra animationer av saker som vi har i vårt sprite-sheet. Och extra kul är det ju att det här objektet är ett riktigt objekt och bilderna kommer från Riksbanken till och med. Bara det, bara namnet liksom, Riksbanken. Bara det låter ju jätteseriöst verkligen. Man kan såklart hitta bilder på nätet som är fria att använda. Det funkar ju precis lika bra såklart. Men det är alltid kul att ha lite egen touch på det hela. Så på det sättet, på det tämligen enkla sättet, så kan vi då animera saker och ting i Unity med hjälp av sprite sheets.